Välkomna tillbaka allihopa till det femte avsnittet av våran bibelstudie ihop om Jungfru Maria. I det här avsnittet ska vi titta på vad jag tror är en av de mest kontroversiella ämnena angående Maria. Och det är att hon är evigt jungfru, semper virgo. Evig oskuld, så att säga. Så i förra avsnittet så tittade vi på hela frågan angående hennes ämbete och roll som drottningmoder och vår vördnad för Maria som katoliken. Och att till exempel be om hennes förböner, vilket jag tror är en av de svåraste hindren för icke-katoliker att ta sig över. Men i min erfarenhet så är det här ämnet, att Maria också är evigt jungfru, semper virgo, att till och med är något som till och med förbryllar många katoliker. För att vi inte ofta helt säkra på vad vi ska göra med vissa passager i Bibeln som nämner Jesus bröder och systrar och som verkar till och med i kontext att vara länkade till Maria. Och det verkar till och med som att det är hennes andra barn. Och trots det så kallar vi katoliker Maria vid varje mässa evig jungfru. Så vad är det som händer här med den här doktrinen om Maria som evig jungfru? Först och främst, varför tror vi det som katoliker? Hur förenar vi det med den heliga skriften? Nummer två, varför spelar det ens roll? Har du någonsin funderat över det? Jag menar, kyrkan hävdar inte bara att Maria blev havande som jungfru, utan också att hon förblev jungfru resten av hennes liv. Varför skulle en gift kvinna som Maria göra det? Eller hur? Hur blir det begripligt ens inom det första århundradet? Och vad är den teologiska betydelsen av hennes val? Alla dessa frågor snurrar som bin runt den här frågan. Så, vi ska fokusera idag på just den här specifika frågan. Och vi ska titta på flera texter i det nya testamentet. Och jag tror att när det kommer till det här ämnet så är den judiska kontexten framförallt väldigt, väldigt essentiell. Både när det gäller seder men också språket. Alltså orden som används i det nya testamentet för att beskriva Maria. En kort varning, om du vill gå ännu djupare, och det finns mycket mer, så borde du läsa boken Jesus and the Jewish Roots of Mary i kapitlet om The Perpetual Virginity där. För där går författaren verkligen in i mycket mer detalj än vad jag kommer att kunna göra nu. Hur som helst, jag kommer att ge er grunden och belysa det viktigaste och försöka säkerställa att vi förstår och kan se de bibliska fundamenten för doktrinen av Maria som semper virgo, evig jungfru. Så, med det sagt, så vill jag börja återigen med en snabb tanke om Jesus. Vi vill ju alltid börja med Jesus. Och det här får mig att tänka på en film som kom ut 2004, tror jag, som heter Da Vinci-koden, som är baserad på en bok som skrevs av författaren Dan Brown. Och i den boken så sades det många kontroversiella saker under förklädnaden av att vara en fiktiv roman som påstår sig vara baserad på fakta. Och den kontroversen som förmodligen var den starkaste var författarens påstående att Jesus inte var celibat som kristna genom alla århundraden har trott, utan att han ursprungligen var gift med Maria från Magdala. Jag tror
alla har hört den här historien förut. Så det roliga är att helt plötsligt fick professorer runt om i världen som har studerat decennier av att studera grekiska, hebreiska, arameiska och även koptiska språk, alla dessa forntida språk, studerat antika och forntida texter, tagit doktorsexamen i bibliska studier, fick under tiden boken var och filmen vad som hetast spendera något år av att besvara frågor från en Pulp Fiction novell. Folk blev helt galna över detta och tog mer allvarligt på vad en fiktiv novell sa än vad alla kristna genom tiderna sagt. Inklusive apostlarna som gav sitt liv för att vittna om sanningen om Jesus. Och jag har reflekterat lite över detta. Varför är alla så intresserade av Jesus celibat? För det är ju egentligen vad det här handlar om. Boken försökte hävda att Jesus inte var celibat och att han var gift, eller hur? Varför är det en så stor grej för många människor som inte ens går till kyrkan eller som bekänner sig som kristna? Vad är det som händer där? Vad är problemet här? Varför var Jesus oskuld i celibatet en sådan kontroversiell fråga? Och ju mer jag begrundade det och ju mer jag tänkte på det så insåg jag att Jesus celibat, hans oskuld är något som är riktigt teologiskt betydelsefullt. För det pekar först och främst på hans gudomlighet. Okej? Att han inte kom in i den här världen för att gifta sig med en kvinna. Han kom in i den här världen för att gifta sig med Guds brud som är kyrkan, eller hur? Så i gamla testamentet så var Herren, Yahweh, var brudgummen och Israel var bruden. Så Kristus kommer in i världen som Gud inkarnerad för att ge sitt liv i kärlek till kyrkan som är bruden. Och hans eget celibat är i den bemärkelsen och det reflekterar det faktum att hans uppdrag är bortom denna världen. Det är inte för den här världen men för världen som ska komma. Och han säger det själv om celibatet i Lukas kapitel 20. Bara en snabb anmärkning. Efter att Jesus blir ställd frågan av saddukeerna om kvinnan som hade 5 makar som alla dog en efter en. Och då sedan vid återuppståndelsen så frågade de: vems fru kommer hon då att vara? Och de försökte driva med idén att vi faktiskt skulle få våra kroppar tillbaka vid återuppståndelsen. Genom att skapa ett scenario där då en kvinna skulle ha 5 makar vid återuppståndelsen. Och Jesus svarade dem med de här orden, vilket är riktigt intressant. Lukas kapitel 20, vers 34-35. Jesus svarade: denna världens människor gifter sig och blir bortgifta. Men det som befinns värdiga att komma till den andra världen och uppstå från de döda, de gifter sig inte och blir inte bortgifta. Du ser detta också på andra ställen i evangeliet. Med andra ord, det som han säger är att vid återuppståndelsen så kommer alla att vara celibata. Det blir inga fler äktenskap. Äktenskap är en del av den här världen. Som ett tecken, ett sakrament, en skylt för att peka oss mot den ultimata verkligheten som är evig förening med evig kärlek för evigt i himlen. Alltså förening med Gud. Och du behöver inte en skylt till Liseberg när du är framme i Liseberg. När du sitter i Balder och åker. Den ultimata verkligheten har kommit. Vi kommer att leva, ni kommer att leva som änglarna, säger han. Okej, så vad har nu allt det här att göra med Maria? Jag skulle vilja föreslå för er i den här tiden vi har tillsammans att Marias eviga jungfruskap inte bara är bibliskt rotat i den heliga skriften men att det också har teologisk viktig betydelse. Och det kommer att peka vidare från Maria till själva hoppet för återuppståndelsen och livet i världen som ska komma.
Så jag vill bara låta er veta i vilken riktning jag är på väg. Så låt oss börja. Och för att kunna göra det tydligt och klart så måste vi gå tillbaka till de gamla testamentliga rötterna i evangeliet. Och i det här fallet så kommer jag inte att börja i det gamla testamentet, utan jag kommer att starta vid Herrens bebådelse och titta på det igen och sedan gå tillbaka till det gamla testamentet. Så om vi börjar där, så är den första passagen som är viktig för Maria, Marias eviga jungfruskap, är hennes respons till Gabriel vid Herrens bebådelse i Lukas kapitel 1, vers 26 och följande. Och vi har tittat på den här passagen förut, men denna gången låt oss fokusera på hennes jungfruskap. Det står så här, Lukas kapitel 1, vers 26-27. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en jungfru i staden Nazaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som heter Josef, och hennes namn var Maria. Lukas kapitel 1, vers 30-31. Då sa det ängeln till henne: var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Gabriel går sedan vidare och säger några av de sakerna som vi har tittat på tidigare. Ni vet att han ska sitta på Davids tron, att hans rike inte har någon ände och så vidare. Men om man spolar fram till vers 34 så är Marias respons väldigt viktig. Trots att hon är trolovad, alltså även fast hon är lagligt gift, och som en lagligt gift kvinna så skulle hon troligtvis se fram emot i spänd förväntan att föda barn efter firandet av bröllopsceremonin. Maria säger till ängeln den här märkliga responsen. Hon säger, Lukas kapitel 1, vers 34. Maria sa det till ängeln: hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man. Den bokstavliga översättningen av grekiskan här är: jag känner inte någon man. Ursäkta mitt grekiska uttal. Andra o ginosko. Jag känner inte mannen. Hur ska detta ske? Jag känner inte någon man. Vad är det som händer här? Några poänger. Nummer ett. Vissa översättningar förstör verkligen den sista meningen. Vissa säger: hur ska detta ske? Eftersom jag är ogift. Och vi har ju redan sett, om ni följt med i tidigare bibelstudium, att hon är ju redan gift. Andra översätter det som: hur ska detta ske eftersom jag är oskuld? Men det ger faktiskt ett falskt intryck. För om du tittar på Lukas evangelium så händer det något riktigt viktigt där. Och det är detta. Allt som Gabriel säger till Maria är att du ska bli havande och föda ett barn. Han säger ingenting än så länge om hur det barnet ska bli till. Förrän efter hennes respons. Så hennes respons är lite förvirrande om du sätter dig själv i hennes position. Föreställ dig att du är en ung kvinna. Du är trolovad, du ska fira bröllopet om bara några månader. Och en ängel kommer till dig och allt som ängeln säger är detta. Gissa vad? Du kommer att bli havande och föda ett barn. Vad skulle din normala naturliga respons vara? Prisa Herren, lovad vare Gud, tack Gud, halleluja, halleluja. Det kommer att bli fantastiskt. För det är vad äktenskap är. Eller i det här fallet en trolovad ung kvinna förväntar sig ska hända. Eller hur? Det är ett av målen med äktenskap, eller hur? Först kommer kärlek, sen äktenskap och sen kommer barnet. Det är det som vi förväntar oss. Men Marias respons är oväntad. Den är inte riktigt logisk. Hur ska detta ske? Jag känner inte någon man. Vad betyder det? Vad innebär det? Det är fascinerande. Och om man läser boken The Jewish Roots of Mary, att även protestantiska bibelforskare har erkänt att Marias respons till ängeln inte är
rimlig eller logisk för en ung brud. Det är inte logiskt för henne att svara Gabriel på det här sättet. Såvida inte hon inte har för avsikt att vara fysisk med Josef. Och faktum är att det är betydelsen av det grekiska ordet där. När hon säger jag känner inte någon man. Hon använder ett gammaltestamentligt uttryck för äktenskapliga relationer, alltså sex. Och du kommer ihåg första, eller om du kommer ihåg första Moseboken kapitel 4, så står det att Adam kände sin fru Eva. Yada är det hebreiska ordet. Det är ett hebreiskt uttryck för sexuell gemenskap. Och Eva blev havande och födde en son i början av kapitel 4. Och det betyder inte att Adam lärde känna Eva efter att de gifte sig. Nej, det som det betyder är en typ av egoism. Alltså, som sagt, ett hebreiskt uttryck för sexuell gemenskap inom äktenskapet. Så, när Maria säger jag känner inte någon man, så är implikationen att det är samma sak som att säga att jag har inte sexuell gemenskap med någon man. Jag ska försöka hjälpa er att förstå ännu tydligare vikten av vad de faktiskt säger här. Och det är väldigt, om vi på svenska, det är väldigt lätt om vi på svenska skulle säga, om jag skulle säga jag röker inte, även om det är något jag säger i presens, alltså här och nu form. Vad antyder det? Vad är betydelsen av det jag säger av mina ord? Jag röker inte här och nu, och det tänker jag inte heller göra i framtiden. Det är vad jag röker inte betyder. Eller jag tar inte droger. Eller jag äter inte kött. Du kan tänka på många svenska analogier angående det här. Så när hon säger att jag känner inte någon man, så säger hon att jag har inte sexuell gemenskap med någon man. Hon uttrycker alltså med andra ord en intention att förbli en oskuld, en jungfru. Och det är en väldigt märklig sak för en ung trolovad judisk kvinna i det första århundradet att säga. Så många bibelforskare är riktigt förbryllade över det här. Påven Benedictus den 16 säger faktiskt i hans vackra volym The Infinity Narratives, Jesus of Nazareth, tredje volymen, så pratar han om det här och han säger så här: den enda tolkningen som är logisk och blir begriplig av det som Maria säger är att hon har avlagt någon form av löfte eller bestämt sig för att förbli en jungfru, en oskuld även inom äktenskapet. Bibelforskare håller med varandra, både protestanter och katoliker, att det är den klara betydelsen av hennes ord. Det är det som de betyder i kontext. Så är det den enda betydelsen som är logisk och som är rimlig. Men de är ofta fortfarande motvilliga att acceptera det. För vad de ofta säger är att vi har inga bevis på att forntida judiska kvinnor avlagde kyskhetslöften inom äktenskap. Jag menar, det verkar ju verkligen som en konstig sak att göra. Vi skulle behöva några bekräftande bevis för att stödja det här påståendet. Vart och i så fall... Vart har vi något bevis för att judiska kvinnor gav såna här löften? Och min respons till det är att vi har faktiskt det. Och det är Bibeln. Det är bara gömt i en bok som heter Fjärde Moseboken. Och låt oss erkänna det att Fjärde Moseboken är inte direkt allas favoritbok. Hur som helst, i Fjärde Moseboken så är det faktiskt ett helt kapitel dedikerat till löften som tas av kvinnor, tagna av judiska kvinnor. I Fjärde Moseboken kapitel 30, och jag har tyvärr inte tid att gå igenom hela kapitlet. Jag kommer bara att fokusera på den sektionen av kapitlet som pratar om löften som togs upp av gifta kvinnor.
Och det handlar om löften som rör unga kvinnor som bor i sin faders hus. Det handlar om löften hos änkor. Men sen har det också en sektion som handlar om löften som gifta kvinnor tog på sig. För det är det som är mest relevant angående Maria. Så titta på den här passagen. Detta är från fjärde Moseboken kapitel 30 vers 6-8 som handlar om löften som togs utav kvinnor. Fjärde Moseboken kapitel 30 vers 7-9. Om hon har löften att infria när hon ges åt en man eller har ålagt sig en förpliktelse genom tanklösa ord och hennes man får höra om detta utan att säga något till henne samma dag som han får höra om saken, då gäller hennes löften och hennes förpliktelser är i kraft. Men om hennes man ingriper samma dag som han får höra om saken, då upphäver han det löfte hon hade att infria, liksom de förpliktelser hon tanklöst ålagt sig, och Herren kommer att förlåta henne. Fjärde Moseboken kapitel 30 vers 14. Kvinnans man kan ge giltighet åt varje löfte och varje edlig förpliktelse om späkning. Och det hebreiska ordet där är anja nefes, och han kan upphäva dem. Om mannen inte säger något till henne förrän nästa dag är inne, har han gett giltighet åt alla hennes löften och alla hennes förpliktelser. Han har gjort dem giltiga i och med att han inte sade något till henne samma dag som han fick höra om saken. Men om han upphäver dem först någon tid efter att han har fått höra dem, måste han bära hennes skuld. Och uppenbarligen så är det här mer eller mindre en komplex passage. Men låt mig förenkla det för er till nyckelversen där nyckelverserna i mitten angående att ta ett löfte för att späka. Alltså engelskans to deny herself. Som judiska skriftforskare och kommenterare har pekat ut angående det hebreiska uttrycket to deny yourself, eller för att späka sig själv, är ett hebreiskt idiom för någon form av avsägelse. Antingen att fasta från mat, det kan användas till att fasta för att späka sig själv, alltså to deny yourself, men också och dessutom en mer vanlig betydelse, att späka sig själv eller att undanhålla från sig själv, avhålla sig själv, to deny yourself från den äktenskapliga sexuella gemenskapen. Så det kan vara ett löfte om abstinens från äktenskaplig sexuell gemenskap. Och i kontext så verkar det också vara den primära betydelsen. För, lägg märke till, vad cirkulerar hela kapitlet omkring? Vad händer om en kvinna avlägger ett sådant löfte att avhålla sig, späka, avsäga sig, och hennes man inte accepterar det? Okay. Så om man inte accepterar det, då är hon inte bunden av löftet. Men om man accepterar hennes löfte att avhålla sig, då är hon bunden. Och det finns så många saker att prata om här och säga om det här. Detta är så fascinerande. Om jag hade tid så skulle vi kunna prata om hur på försoningsdagen och på andra speciella dagar att judar inte bara fastade från mat utan att de också brukade fasta från äktenskaplig sexuell gemenskap. De avhöll sig för att kunna hänge sig själva helt och hållet åt Gud och för att dyrka Gud på de här speciella dagarna. Men den här passagen verkar indikera och antyda ett permanent löfte för kvinnan av att avhålla sig själv. Vilket om hennes man godkänner att hon är då bunden utav. Så vad ska vi göra utav det här då? Jag och en av mina vänner pratade om det här och han sa att det verkar som för mig att den primära antydan här verkligen verkar syfta på och kretsa runt löften av att hon avhåller sig själv och att hon avsäger sig äktenskaplig sexuell gemenskap. För
Å ena sidan så kan det ha varit möjligt att massor av män blev frustrerade på att deras fruar tog på sig dessa stränga löften om att fasta. Jag kan lättare föreställa mig en situation där en man kanske initiellt accepterar ett löfte hos en sådan fru, men att han sedan ändrar sig. Att han alltså senare ändrar sin inställning till en sådan avsägelse hos sin fru. Och saken är den faktiskt, och detta är fascinerande. Om vi tittar på judendomen och på Jesus tid, så ser vi bevis för att kvinnor, judiska kvinnor som lever liv i avhållsamhet, både inom och utom äktenskap. Och det mest klassiska exemplet på detta är de döda havsrullarna. De är verkligen intressanta. De döda havsrullarna var kända för att ha varit författade av en kommunitet av judar som praktiserade celibat. De var ledda av en kommunitet av män som inte ingick i äktenskap. Men det var också essenska medlemmar i den kommuniteten som ingick i äktenskap, som levde runt om i landet. Och det som är fascinerande är att i en av de döda havsrullarna, som kallas Damaskusdokumentet, så pratar de om hur männen som var gifta kunde praktisera avhållsamhet från sina fruar upp till 3 år åt gången, ibland även längre. Och gissa vilken text i Gamla testamentet som det dokumentet refererar till. Fjärde Moseboken kapitel 30. Så, vi kanske inte förstår helt och hållet det gamla testamentet, men de gjorde det. Så, det fanns denna bestämmelse inom själva Bibeln för unga kvinnor att ha avhållsamhetslöften även inom äktenskap. Och en del av det praktiserades på Jesus egen tid. För att inte ens tala om terapeuterna, en annan judisk grupp som ledde i Egypten, som bestod av celibata kvinnor, oskulder, jungfruar och celibata män. Så det här var en del av det judiska landskapet, och jag för det bara till er uppmärksamhet, för vi glömmer ibland att judendom vid Jesus tid var väldigt likt katolicism. Eller hur? På många sätt, inte bara prästerskapet, men också respekten för abstinens och avhållsamhet. Respekten för att viga sin kropp till Gud genom sin oskuld, även i vissa fall inom själva äktenskapet. Så nu med allt detta i åtanke, hur tolkar vi då Marias löften? Hur kan vi göra hennes respons till Gabriel begriplig? Jo, svaret verkar vara ganska simpelt. Den mest rimliga förklaringen till Marias respons till Gabriel är att Maria har tagit och avlagt något löfte om att förbli jungfru, och att hennes make Josef har accepterat det. För om han accepterade det enligt den bibliska lagen i fjärde Moseboken, så var löftet bindande. Och nu kanske du tänker, men vänta nu, pausa. Varför skulle Josef acceptera ett sådant löfte? Och det är frågan de flesta människor skulle vilja ställa kanske. Varför skulle han göra det? Och jag skulle vilja föreslå något för er. Och vi kan inte veta, eftersom Bibeln inte berättade för oss. Så vi kan ju inte gå in i Josefs huvud. Men jag skulle vilja föreslå det här. Om Josef ens hade den minsta förståelse för att Marias kropp var den nya förbundets ark, som blev Guds egen boning och fristad på jorden. Och han hade då vetat att i det gamla testamentet att även prästerna och leviterna inte kunde röra vid arken. Eller hur? Så, hur mycket mer i det nya testamentet skulle det vara ännu mer passande att han ville hedra hennes önskan att förbli en vigd jungfru till Gud? Förstår ni? Är det begripligt? Förstår ni vad jag säger här? Alltså, om han inser och förstår vem hon är och vem Jesus är inom den kontexten att han skulle acceptera löftet, och att det då skulle vara bindande, är alltså en rimlig förklaring.
Faktum är att det är den enda förklaringen som är logisk. Den är, som är en rimlig förklaring angående Marias respons till ängeln. Okej, okay, så det är den första poängen. Antytt kyskhets löfte i hennes respons till Gabriel. Och nu kanske du säger, vänta nu. Hur är det då med den här passagen som säger att Josef inte kände henne, rörde henne till som födde en son? Jag menar, antyder inte det att de hade äktenskaplig sexuell gemenskap efter Jesus födelse? Låt oss titta på passagen igen och titta noga på språket och på kontexten. I Matteus kapitel 1, vers 26 och följande så kommer ängeln till Josef och säger så här. Josef, Davids son, var inte rädd för att föra hem Maria som hustru, ty barnet i henne har blivit till genom helig ande. När Josef vaknade gjorde han som Herrens ängel hade befallt och förde hem sin trolovade. Han rörde ginosko, henne inte förrän heos, hon hade fött en son. Och han gav honom namnet Jesus. Nu måste väl ändå denna text antyda att de hade äktenskaplig sexuell gemenskap efter att Kristus föddes? Är det inte vad förrän betyder? Och svaret är nej. Och återigen, detta är väldigt viktigt. Till och med protestantiska bibelforskare erkänner och inser att det grekiska ordet för förrän, heos, inte nödvändigtvis betyder att en förändring av situationen kommer att ske som kommer efter när ordet förrän används. Jag ska ge ett gott exempel på det här. Detta är min favorit. Detta är från Andra Samuelsboken kapitel 6 vers 23 och samma ord används i den boken när den säger så här. Mikal, Sauls dotter, blev barnlös till Heos sin död. Betyder det här att hon inte började få barn förrän hon var död? Nej, eller hur? Med andra ord, du avgör betydelsen av ordet beroende på kontexten. Samma sak med apostlarna, Matteus kapitel 28, vers 20. Och jag är med er alla dagar till heos tidens slut. Det är heos på grekiska, även här. Så betyder det nu att Jesus inte kommer vara med oss även efter tidens slut? Säg nej. Nej, det betyder inte det. Du kan inte dra slutsatsen av ordet förrän heos till, även om det kanske låter så för oss på svenska, det som händer efteråt. Allt som det är menat att säga till oss, och detta är allt som Matteus verkligen insistera på. Han vill att du ska veta att Josef och Maria inte hade någon sexuell relation under graviditeten. För det är förmodligen vad de flesta skulle ha undrat. För om de hade det så kanske barnet egentligen bara var Josefs barn. Och Matteus säger nej, det är inte möjligt. För han kände ginosko, rörde henne inte under graviditeten. Det är nyckeln, okej? Okay? En av de saker jag vill belysa, detta är en av de sakerna som ofta blir förbisedda, är att själva passagen här som används som ett argument mot Marias eviga jungfruskap är faktiskt den som stödjer att hon redan hade avlagt ett kyskhetslöfte. För i den passagen, och lägg märke till vad den säger, de gifte sig, hade bröllopsfesten, men han kände ginosko, rörde henne inte. Med andra ord, Matteus är väldigt tydlig här. Att de hade inte äktenskaplig sexuell omfamning på bröllopsnatten. Föreställer Josef och Maria tillsammans i hans hem, men utan att fullborda äktenskapet på bröllopsnatten. Hur kan du förklara det? Ja, återigen så ger fjärde Moseboken oss en rimlig förklaring. Maria hade avlagt ett löfte och Josef hedrade det här löftet från deras första natt
tillsammans som gifta. Och låt oss gå vidare lite. Och du kanske tänker nu, okej Kalle, jag förstår din poäng. Men hur är det då med Jesus bröder och systrar? Jag menar, kom igen. De nämns tydligt i evangelierna. Och detta måste väl ändå uppenbarligen visa att Maria hade andra barn. Låt oss kika på det. Och i det här fallet, för att svara på den frågan, så är det första som vi måste peka ut är ett till språkproblem. För trots allt i svenska språket så refererar ordet broder primärt till en broder av samma blod. Någon som är barn till samma mamma och samma pappa. I forntida judendom så är det väldigt viktigt att inse att det grekiska ordet för broder, adelfos, kan betyda släktingar. Det kan betyda kusin. Så även om den primära betydelsen är broder, så har den sekundär betydelse som betyder släktingar eller kusiner. Och hur avgör du vad betydelsen är då? Du tittar på kontexten. Det är alltid ledtråden. Så låt mig ge er några snabba exempel här. I första krönikeboken kapitel 23 vers 21-22 så ser vi ett väldigt bra exempel på just det. Det står så här. Meraris söner var Makli och Mushi. Mashris söner var Eleazar och Kish. När Eleazar dog lämnade han inga söner efter sig, endast döttrar. Men Kish söner, deras släktingar, adelfos är ordet, gifte sig med dem. Mushis söner var Mashli, Eder och Jeremot, alltså tre. Ser ni det? Så döttrarna från den ena brodern Eleazar gifte sig med den andra brodern Kish söner, vilket uppenbarligen i kontext betyder att de är kusiner. Så detta är ett väldigt tydligt exempel på ordet broder, adelfos, som betyder kusin. Och du avgör det beroende av kontexten. Samma sak är sant med Josefos, en första århundradets judisk historiker. Han använder ordet bröder som synonym för släktingar i det här citatet. Samma dag vädjade kung Isates söner och bröder, adelfoi, till Caesar att ge dem ett löfte om skydd. För närvarande höll han dem alla i förvar. Kungens söner och släktingar, synergenis, förde han sedermera upp i bojor till Rom. Så lyssna noga nu, okej? Okay? Så lägg märke till hur Josefos använder ordet adelfoi, broder, bröder först och använder sedan ordet släktingar för att referera till samma grupp av människor. För det är två ord för att säga samma sak. Så nu är frågan för oss det här. När Jesus bröder refererade till evangeliet, ger kontexten oss någon anledning till att tro att de inte är Marias barn? Det är nyckeln, okej, okej. För vid din första anblick så tänker du ju, ja, det måste de ju vara, såklart. Men kontexten kanske leder oss till en annan slutsats. Låt oss titta på Markus kapitel 6 vers 3. Och det vi finner när vi tittar på detta i kontext är att vi inser att Jesus bröder är söner till en annan Maria. Och evangeliet berättar det här för oss. Så Markus kapitel 6 vers 3 säger så här. Och detta är den kända historien när Jesus kommer tillbaka till Nazaret och han möts av ett negativt mottagande, kan man säga. Och en av sakerna som de säger är, vart har han lärt sig allt det här? Citat. Är det inte snickaren Marias son och bror Adelfos till Jakob och Josef och Judas och Simon? Bor inte hans systrar här med oss, hos oss? Så vid första anblicken, och låt oss vara ärliga, så ser det ut som att det enkelt bara refererar till andra barn till Maria. Det är en rimlig första tolkning av att läsa den här texten. Men vi stannar ju inte där.
Vi måste ju läsa hela evangeliet. För när du läser hela evangeliet, hela vägen till slutet av Markus, så kommer du att finna två av dem som kallas bröderna till Jesus, Jakob och Josef, är explicit identifierade som söner till en annan kvinna vid namn Maria, som var närvarande vid foten av korset. Så låt oss spola framåt till Markus kapitel 15 vers 37 och vi läser de här orden. Med ett högt rop slutade Jesus att andas. Längre bort stod också några kvinnor och såg på, och bland dem var Maria från Magdala och den Maria som var Jakob den yngres och Josefs mor och Salome. De hade följt med honom och tjänat honom när han var i Galileen, och där var många andra kvinnor, de som hade gått med honom upp till Jerusalem. Och Matteus är till och med ännu mer explicit när han refererar till den här modern Maria, modern till Jakob och Josef, och han kallar henne för den andra Maria. I Matteus kapitel 27 vers 61. Maria från Magdala och den andra Maria var där och satt mitt emot graven. Så bröderna Jakob och Josef, Adelfos, är tydligt samma Jakob och Josef som Markus nämnde tidigare i sitt evangelium. Han antar att du förstår vem han pratar om, och ändå så identifierar han dem som sönerna till den här kvinnan som han och som sen Matteus kallar för den andra Maria. Så om de här männen, Jakob och Josef, var barn till jungfru Maria, om de var barn till Jesus mamma, skulle då evangeliumförfattarna kalla henne för den andra Maria? Nej. Eller hur? Självklart. De skulle bara säga barn till Maria, Jesus mamma. Det vore det uppenbara sättet att referera till henne på. Men detta är uppenbarligen en annan kvinna. En annan kvinna som också heter Maria. Vilket för övrigt var det mest populära judiska namnet för flickor i första århundradet efter Kristus, på grund av att Moses syster hette Miriam, eller hur? Om du fick en liten flicka och du var en hängiven och troende jude, så var Miriam det mest populära namnet. Alltså namnet nummer ett. Alla ville döpa sina flickor till Miriam, så det är alla dessa Marior, så att säga, som springer omkring. Så man måste vara tydlig om vem man pratar om i alla situationer. Så Markus själv berättar för oss att de så kallade bröderna till Jesus, Adelfos, två av dem är söner till en annan Maria. Det är därför som vi tolkar ordet bröder, Adelfos, där att de inte betyder en broder med samma blod, utan en kusin eller släkting. Men om inte ens det är tillräckligt för dig, så finns det ännu en till ledtråd. Och detta kommer från Johannes evangeliet, som du hoppar över till Johannes evangeliet och hans redogörelse för korsfästelsen. Så ger han oss en till avgörande bit av information om den här Maria, modern till Jakob och Josef. Han berättar att den här andra Maria också är frun till en man som heter Klopas. Okej, en man som heter Klopas. Så låt oss titta på den passagen. Johannes kapitel 19 vers 25 säger så här. Men vid Jesus kors stod hans mor och hennes syster Maria som var gift med Klopas och Maria från Magdala. När Jesus såg sin mor och bredvid henne den lärjunge som han älskade, sa han till sin mor: kvinna, där är din son. Sedan sa han till lärjungen: där är din mor. Från den stunden hade hon sitt hem hos lärjungen. Så lägg märke till den raden där, hans mammas syster Maria. Den texten ger oss ytterligare ett exempel på det feminina ordet adelfe, syster, som uppenbart används på någon som inte är syster av samma blod. Det är väldigt osannolikt att Marias föräldrar hade två döttrar som båda hette Maria, eller hur?
Här är min ena dotter Maria och här är min andra dotter Maria. Det var lika ovanligt som det är idag att döpa sina barn till samma namn som det var under första århundradet. Det är mycket mer rimligt att Marias syster är en släkting till henne, förmodligen en kusin. Och Johannes gör det också tydligt att den här kvinnan, den här Maria, är frun till en man som heter Klopas. Vilket också tydligt visar att om det här är den Maria som är moder till Jakob och Josef från Markus evangeliet, så är de så kallade bröderna till Jesus inte söner till Maria och Josef, utan söner till en annan man som heter Klopas. Hängde ni med där? Okej, okay, så när du sätter ihop alla bevis tillsammans i en helhet från evangeliet, och du måste läsa det noggrant, men när du sätter ihop det så är det kumulativa svaret, helhetsbilden, att det finns riktigt solida anledningar för att tro att de så kallade bröderna till Jesus, Jakob, Josef, Judas och Simon är hans kusiner. Eller hur? Marias barn, en annan Maria, Klopas hustru, släktingar alltså till den heliga familjen. Och om du har några tvivel angående det, så har vi faktiskt inte bara det nya testamentet, vi har också tidig kyrkohistoria. Och jag skulle kunna gå så mycket djupare, men vi har ont om tid. Så låt mig bara påpeka det här för er. Ursäkta mitt uttal. Hegesippus, en tidig kristen författare, en av de tidiga kyrkofäderna. I hans historia om kyrkan så påpekar han faktiskt att dessa så kallade bröderna till Jesus och Delfos, de var inte bara mystiska personer som ingen visste någonting om. Två av dem var de första biskoparna i Jerusalem. Jakob, som Paulus kallar för Herrens broder i Galaterbrevet, och sen den andra figuren Simon. Lyssna på vad Eusebius kyrkohistoria berättar för oss. Han säger så här. Samma författare, Hegesippus, skriver också så här: efter att Jakob den rättfärdiga hade lidit martyrdöden av samma anledning som Herren, utnämnde Simon, hans kusin, son till Klopas, till biskop, som de alla föreslog eftersom han var en annan kusin, Anepsion, till Herren. Och det grekiska ordet där är lite mer exakt, det är Anepsion. Så lägg märke till vad det här säger. Den första biskopen i Jerusalem, Jakob, var kusin till Herren. Och han led martyrdöden. Och efter hans död så utvalde de Simon, en annan kusin till Herren, till att bli Jerusalems andra biskop. Detta är extremt viktigt. För detta är inte någon obskyr döda havsrullar, utan detta är en av de tidigaste historiska dokumenten om kyrkan som vi har. Förstår ni? Och det visar oss att alla visste om de så kallade bröderna till Jesus, som också råkade vara Jerusalems första biskopar. Alla visste om att de inte var barn till Maria och inte heller Josefs barn. De var barnen till Klopas och den andra Maria. De var hans kusiner. Okej, okay, så avslutningsvis. Vad är då innebörden av de bibliska argumenten för att Maria är evig jungfru och betydelsen av det? Trodde de första kristna på det här? Och vad vädjar de till för stöd för det? Du kommer inte bli förvånad att både i öst och i väst så var läran om att Maria var evig jungfru universellt accepterad av kristna. Detta är verkligen viktigt. Från andra århundradet och vidare så var det ingen som tvivlade på det här, förstår ni? Förutom några heretiker. Så Athanasius av Alexandria sa det här, citat: om hon hade fått andra barn så skulle frälsaren inte ha ignorerat dem och anförtrott sin moder åt någon annan. Hon skulle inte heller ha blivit någon annans mamma. Det är en bra poäng, eller hur? Jesus ger Maria till den älskade lärjungen Johannes vid korset. Ska vi då tro att han hade äldre bröder som levde?
och att han skulle ge sin mamma till en av hans lärjungar istället för till sina bröder. Nej, bröderna hade i så fall haft en djup moralisk plikt och obligation att ta hand om sin mamma, som dessutom var en änka. Eller hur? Den mycket mer rimliga förklaringen är att hon är ensam i världen. Så Jesus anförtror henne åt Johannes. Ett annat citat från Augustinus av Hippo, Sankt Augustinus. Maria var en jungfru som var helgad åt Gud, vilket framgår av orden med vilka Maria svarade ängeln: hur ska detta ske eftersom jag inte känner någon man? Och hon skulle verkligen inte ha svarat på ett sådant sätt om hon inte redan hade avlagt ett löfte om att förbli oskuld eller jungfru. Så återigen, Sankt Augustinus, ni ser, ni behöver egentligen inte ens mig. Ni kan bara gå tillbaka och läsa Augustinus. Och allt finns att hitta där. Jag bara skäl saker här, okej? Alla duktiga katolska teologer är egentligen bara tjuvar med doktorsexamen. Detta är den ursprungliga kristna tron. Och detta är hur de läste Herrens bebådelse. Det är så här de läste korsfästelsen. Och samma sak är sann idag. Vad säger katolska kyrkans katekes idag om det här? Och du behöver inte ta mitt ord för det. Bara titta på paragraf 499-500. Väldigt viktigt, och jag avslutar med det här citatet. I paragraf 499-500, där den adresserar och pratar om Marias eviga jungfruskap, så säger den så här: kyrkans liturgi hyllar Maria som Aie Parthenos, alltid jungfru. Mot detta invänder man ibland att skriften talar om bröder och systrar till Jesus. Kyrkan har alltid tolkat dessa ställen så att de inte talar om andra barn till jungfru Maria, Jakob och Josef, Jesus bröder, är söner till en annan Maria. Och är inte detta fantastiskt? Katechesen har lyssnat på vår bibelstudie. Det är ju helt galet. Nej, alltså, vi fortsätter. Som hörde till Jesu lärjeskara och som betecknade nog kallas den andra Maria. Det rör sig om nära släktingar till Jesus enligt ett uttryckssätt som man känner till från Gamla testamentet. Där har vi det. Kyrkans officiella lära konsist summerade och gör tydligt vad vi tror som katoliker. Så avslutningsvis då, vad är innebörden och betydelsen av att Maria är evigt jungfru? Som vi ska komma att se i kommande bibelstudium, att Maria inte bara är en individuell person, hon representerar i sig själv kyrkan. Hon är arketypen för kyrkan. En av de mystiska sakerna angående kyrkan är att den både är jungfrubruden till Kristus, men också en fruktsam moder, eller hur? Kyrkan ger liv till oss som hennes barn, men hon gör så på ett jungfruligt sätt. Hon gör det genom kraften från den heliga anden. Det är ju så kyrkan blir vår moder. Så det är passande att Maria som arketypen för kyrkan i en person också skulle ha förblivit jungfru hela hennes liv, så att hon kunde leva i båda identiteterna. Hon är både jungfrulig brud och fruktsam mamma. Och det här kommer att lägga grunden för att hon blir vår moder på ett väldigt partikulärt och speciellt sätt genom hennes lidande vid korset, som vi ska titta på nästa bibelstudium. Tack så mycket. Kristi frid var med er. I Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen.